Välkomna till en ny video! Ja, idag tänker jag spela med min kompis. Ja, och idag ska vi spela lite snöbollar tumla. Ja, och nu kör vi igång. Förlåt för att ni inte kommer höra ljudet, men hoppas ni ändå kommer tycka om det. Vänta, jag måste säga en grej. Ja, och nu är vi inne. Och vilka är det som är kvar? Det är de här två. Kan ni göra någonting? Please, shut down. Jag vill inte ha en video när det bara står så här. Ja, det var inget. Ja. Ja. På grund av att jag inte har kunnat lägga upp en video på länge, det är för att mitt... Det är att min YouTube-inloggning har buggats eller och kraschat flera gånger. Så att jag har inte kunnat lägga upp videos. Sen testade jag att lägga upp typ en kort video för att se ifall det fungerar. Och det fungerar faktiskt. Så att nu tänker vi i alla fall köra. Äntligen gör ni någonting. Och de här är noobs. Ja, vad det luktar. Det luktar något konstigt. Min kompis slog till en grej. Oj, sorry för det. Ja, förlåt för det hände. Det hände någonting med kameran. Ska jag i kommentaren vem ni hejar på? Kom igen, får jag ner er? Okej, jag kan bara springa runt som de gör. Jag har någon på dig. Förlåt för jag sa det här namnet, men jag brukar kalla min kompis för det. Okej. Ja, och ja, nu hoppas jag får ner dig. Ja. Nu får jag ner dig för en gångs skull. Tack. Det är bara vi två kvar nu, John. Åh, där man tar. Min kompis är så jävla arg. Ja. Ja, men i alla fall, men i alla fall, nu är det TNT, min favorit. Ja, så alltså, det laggar väldigt mycket nu. Oh, nej, jag trillar ner. Där är en TNT. Yeah!
jag vet, jag såg tyvärr inte hur länge den hade ligget så. Sorry för det. Ja, nu. Det är att min kamera är... Ja, den trillar lite ibland. Åh, nej. Oh my god, min kompis dog där. Det var bara mellan mig och han är kvar. Och jag vann igen. Ja. Vad gör du? Okej, det är lite konstigt. Nothing. Ja, vem tror du är? Låt mig vinna. Nej, det ska jag inte låta dig vinna. Vi kom till stor igen. Oh my god. Lämna inte nu. Där dog jag också. Oh my god. Han här vann. Han sköt bara ner TNT. Lol. Nej, jag kunde ha det där. Du ska ner, säger jag till dig. Ner med dig. Jag blir din pappa. Hur länge, jag ska se hur länge jag kan stå här utan att hon försöker skjuta ner mig. Ja, där försökte någon skjuta ner mig. Snipa! Snipa bird! Play of the game. Nama sniper bird. Gott, jag sköt tre stycken. Ja. Vad snajpar de? Ja. Vet du, jag ska bli det en gång när jag körde här innan. Du tog ju ner fem stycken på raken. Not again. Oh. Det är en till kvar. Jag försöker skjuta skatten nu så han går där knappt. Saken går sönder där. Oh shit. Där är han. Där fick jag ner han. Nu är det bara vi två kvar, John.